Tack, herr talman. Jag vill naturligtvis inleda med att tacka Olle Ludvigsson för hans arbete. Det utgör en ganska god bas för fortsatta studier på området. Största delen av oss är säkert överens om att bankerna utför ett viktigt och mångsidigt arbete som betjänar oss alla, både som privatpersoner, som småföretagare, eventuellt också för de som är storföretagare. Men när man tittar på de uppgifter vi ser om bankernas avkastningskrav, så väcker det några tankar. En bank som har ett avkastningskrav på sitt kapital på 15% överträder eventuellt de regler vi i vår stora klokskap håller på att skriva här. Och det ställer oss en allvarlig fråga om på vilket sätt vi kan slå vakt om att reglerna faktiskt skapar en spelplan som är någorlunda jämn och som gör det möjligt för små banker i mindre länder att överleva i en hård konkurrens. Vi behöver alltså ett rättvist system, vi behöver en jämn spelplan, och jag hoppas att kommissionen i sitt framtida arbete klarar av att beakta det här och se till att också de perifera bankerna och det perifera banksystemet klarar sig i ett spel som ibland är hårt och som inte alltid är särskilt rent. Tack så mycket.